Men det är okej.
fast nästan inget har jag känt. Och jag sjöng vår sång, och jag kanske blev full någon gång, men jag tog det lugnt, och jag har inte gjort något dumt. Och nu snö i soffan. God jul. God jul och välkomna hit. Vi har fått njuta jättemycket av er under morgonen, men nu får vi äntligen prata en stund med er också. Vad härligt det var med Å helga natt i den här tappningen. Mm. Berätta, Sofia, hur kom den här till? Alltså den här, jag köpte den där gitarren, den där Gibson-gitarren, och så spelade jag i Göteborg på en konsert, och så har jag blivit liksom inspirerad av både Jussi Björling och Lena Willmark. Jaha. Det kan mycket. Man höra. Tycker du det? Ja, jag har snott lite knorkar, lite när drillar av lite henne. Lite folkmusik. Ja, absolut. Inspiration. Mm. Mm. Och så liksom tramporgel, så blir ju en annan färg än om man har liksom piano eller orkester. Den kickar igång hela det här projektet, kan man Sofia spelade. Nej, den här versionen av Helga natt spelade Sofia för mig för 3 år sedan när jag skulle vikariera. Men då tyckte jag att det här är så bra, det måste vi göra ihop. När du skulle vikariera med henne, berätta, hur blev den julskiva ihop? Alltså, vi började ju med faktiskt att göra låtar också. Mm. Och vi hade ett litet julgig, och sen började vi skriva låtar, och så bestämde vi nu, men vi gör en julplatta, för att det kommer ju massa julskivor varje år. Mm. Och jag tyckte så här, men det är mycket glammigt och glättigt och så här, tjoho, och så är ju inte julen för de flesta kanske, eller för många, så är det ju, kan ju vara en ganska jobbig
tid. Så då tänkte vi med lite melankolisk jul. Det kanske, det kan ju vi så, bidra med. Så runt och testade för 2 år sedan en liten turné på landsbygden mest. Och kände in vad vi, kanske vad vi ville förmedla på en skiva också. Jaha, så ni liksom, utan att slå på stora trumman, var du på en smyg turné. Martin, du har ju många år bakom dig i Soundtrack of Our Lives. Just det. Många år då? 18 blir det. Just. Men nu, det tog slut för några år sedan. Ja, tre år sedan igår. Aha, hur känns det då? Nej, men det har känts, det var ett bra steg av oss. Sen får man ju vara lite nostalgisk ibland. Och... Var det igår? Ja, igår blev det, eller såg jag något klipp och så här, ja, det kändes varmt och fint, men jag tror att vi alla är lyckligare nu. Ni var 6 man i ja. Soundtrack. Och nu är ni 2? Ja. Vad är du då? Du är ganska oöverträffat format om man vill kommunicera med musik. Och hur jobbar ni tillsammans då när ni tar fram låtar eller gör tolkningar som på den här skivan? Hur sker skapandet? Först text, sen musik eller tvärtom? Och vad bidrar ni med, bägge två? En enda röra, kan man säga. Vi har ingen strategi. Ganska mycket text från Sofia. Och så. Du har musik och sen så sätta ihop det ihop. Liksom. Mm. Men vi hittat det har varit det roligaste med den här processen har varit att göra de här låtarna. Vi har väl, är det 3 helt egna och så är det skivan. Ja. Som hälften nya och sen så har vi ändå tagit de här och Helga natt och för att det är så mycket jul för en själv. Men vi har ju verkligen jobbat så här i albumform. Ja, jag så ser, du har mer än dubbel riktigt. Vinyl. Så här ser ett album ut. Här, vi är så himla stora. Får man säga hjälp nu för tiden? Ja, om det är en eller annan. Absolut, long play. Och det känns kul, för det har vi också tänkt liksom, att det är en rolig helhet att jobba i. Ett roligt format. Liksom. Ja. Så vi verkligen... Men säljer man någonting av LPR? Alltså vi kan säga 1000 vinyler kanske. Nej, om det är bra år. Kanske man säljer det. Mm. Men det är kul och de som gillar, de blir så glada. Alla står och tar på den och öppnar den. Och får något att läsa och se. Det är mycket roligare att ge julklappar när, på LP-tiden. Och till och med nästan på CD-tiden. Det är svårt att ge bort en streaming-grej. Men jag tänker på låtarna på skivan. Om man dyker in inte just på Helga natt eller jul refrängen så är man förlåten, tror jag, om man inte fattar att det är en julskiva. För att det är bara rätt fram stämning och är det en tanke att det inte ska skrika jul i varje ton? Det blir vinterskiva, sa vi vinter först. Ja, vinter vill vi att allt skulle kännas som. Ja. För alla texter har en liten frostanspelning i alla fall. Men väldigt lite bjällerklang. Ja, det var ingen bjällerklang. Lite klockor. Vi har ju Have Yourself a Merry Little Christmas. Det är väl det absolut juligaste vi gör. Och så Leonard Cohens Hallelujah är med som julbord. Bonus. Den är lite bonusspår. Nej, men det var väl så roligt att skriva låtar så vi kände att vi kan inte låta det begränsa oss, att vi måste ha med ordet jul i alla låtar. Så hur fortsätter ert samarbete efter det här då, nu när ni har gjort er första skiva? Vi ska göra påskskiva när det ska vi. Men vi väntar in nästa. Nästa år. Vi är en julduo. Vi finns på julen och vi kommer finnas. Men det kommer inte bli en ny julskiva nästa jul? Det hinner vi inte. Det är ändå så mycket jobb med att göra liksom ett album. Så vi kanske gör någon låt. Ett julkort med en låt, tror jag. Ja, roligt. Hur blir julen för dig, Martin? Det blir skidor. Jag ska till Björnrike idag. Oj, vad roligt för dig. Nu är vi avundsjuka. Ja, det ska bli så skönt. Kanske till och med få se snö där. Ja, men jag tror det. Och Sofia, hur blir julen för dig? Nej, men jag får Stockholms jul. Försöka vara hemma och lappa ihop allt. Och de har varit borta och liksom försöka få ihop allt. Sätt på skivan bara. Min skiva? Ja. Nej, nej. Jo! Får du inte egen julstämning? Jag kan lyssna på andras musik. Ah, okay. Annars börjar man lyssna på liksom så tekniskt. Stort tack för att ni kom i alla fall den här morgonen. Tack. God jul på er. Spred julstämning. God jul. Tack, det var härligt.